Just nu pågår ett handelskrig mellan de två största ekonomierna i världen. Den senaste tidens förhandlingar om tullavgifter mellan USA och Kina har misslyckats. Så sent som förra veckan införde Trump-administrationen 25% i tull på varor som bildelar, maskiner och medicinsk utrustning. We're putting tariffs on $50 billion worth of technology and other things because we have to, because we've been treated very unfairly. Och enligt den amerikanska handelsrepresentanten Robert Lighthizer vill man nu addera avgifter på 10% för kinesiska varor. Det handlar om importvaror värda omkring $200 miljarder, skriver CNN idag. Det inkluderar allt ifrån frukt och grönt till kylskåp, regnjackor och andra produkter. Enligt Trump är det ett straff för att Kina stulit amerikansk teknologi och intellektuell egendom. Kinesiska myndigheter har tidigare sagt att USA startat det största handelskriget i historien och varnar nu för motåtgärder.